Goddagens. Jag tänkte prata lite om generella lagregleringar kring försäkringsrätten på försäkringsrättens område. Försäkringsrätt regleras till stora delar egentligen genom avtalen. Men det måste finnas någon generell lag kring själva avtalen. Så den lag som vi kallar försäkringsavtalslag, eller den heter försäkringsavtalslag, den reglerar helt enkelt hur vilka rättigheter och skyldigheter man har som försäkringstagare, framför allt i förhållande till sitt försäkringsbolag. Den heter försäkringsavtalslag. Den är hyfsat sentida som ni kan se här, från 2005, förkortas FAL. Och jag ska bara ta några nedstick. Det här är en ganska omfattande lag faktiskt. Och jag ska inte säga så himla mycket, men jag ska göra några nedstick på både. Första är 1.4, alltså första kapitlet, fjärde paragrafen, där vi har olika typer av legaldefinitioner. Och en legaldefinition, ja, det har jag sagt innan, det är en definition av ett centralt begrepp i lagen. Och då kallas det legaldefinition. Till exempel så definierar man här begreppet försäkringstagare. Och det är då den som ingått avtal om försäkring med ett försäkringsbolag. Inte så konstigt. Där finns andra sådana legaldefinitioner som ni kan titta själva på i första kapitlet, fjärde paragrafen. Som vi alltså sammanfattar 1.4. 1.6. Lagen är tvingande till försäkringstagarens fördel. Det betyder helt enkelt att försäkringsvillkor som strider mot den här avtalsvillkor. Och då, ja, då blir det ju försäkringsvillkor som strider mot den här lagen. Och om de är till nackdel för försäkringstagaren, då gäller de inte, utan då gäller istället lagens bestämmelser. Den är alltså tvingande till försäkringstagarens fördel, som det står. Man kan lägga till här att förr fanns det en konsumentförsäkringslag. Jag kommer inte alls ihåg om den hette så, men det fanns en speciell reglering kring det här med konsumentförsäkringar. Och nu har man infört de konsumenträttsliga delarna i den här försäkringsavtalslagen, vilket gör att den får lite karaktären av en skyddslag. Om vi tänker konsumentköplagen är ju en skyddslag, skyddar konsumenten som är i en svagare ställning gentemot näringsidkaren. På samma sätt så ska den här lagen då skydda konsumenten, som i det här fallet är försäkringstagaren. Ofta är ju försäkringstagaren en konsument. Skydda mot försäkringsbolagen. Andra kapitlet, där finns det väldigt mycket information om informationsskyldighet. Alltså vad behöver försäkringsbolaget lämna för information inför att man ingår ett avtal? Titta gärna på det. Försäkringsavtalet sen, tredje kapitlet är centralt. Och här finns det då en mängd regleringar och jag ska bara lyfta fram några stycken. 3.2 till exempel. Avtal gäller som huvudregel i maximalt 1 år i taget. Det betyder att om man inte har avtalat om något annat, ja, då gäller försäkringen i 1 år. Och som huvudregel kan man inte avtala om längre tid än 1 år. Man skulle kunna tänka sig att avtala om en kortare tid än 1 år. En längre avtalstid är i så fall i strid mot 3.2. Och eftersom det är i strid mot en bestämmelse i den här lagen som är tvingande till försäkringstagarens fördel, och det här skulle kunna anses vara en nackdel för försäkringstagaren, ja, då blir det helt enkelt så att man kan inte avtala om, som huvudregel, kan man inte avtala om längre försäkringstid än 1 år. Sen kan man göra undantag från det och det finns det information om i 3.2. 3.4. Avtalet förnyas som huvudregel automatiskt om det inte sägs upp. Tänk på det som försäkringstagare. Vill ni byta försäkringsbolag, var noga med att säga upp försäkringen och sen teckna en ny. Undvik dock glapp i tiden mellan de olika försäkringarnas giltighet. Fjärde kapitlet, begränsningar av försäkringsbolagets ansvar. Supercentralt att man känner till så att man inte som försäkringstagare tror sig vara skyddad och sen inte få maximal ersättning. Till exempel har vi 1 till 2, alltså fjärde kapitlet, första till andra paragraferna. Försäkringstagaren
Försäkringstagaren måste sanningsenligt besvara försäkringsbolagets frågor inför ett ingående av försäkringsavtal. Annars riskerar försäkringstagaren att bli utan ersättningar eller att ersättningens storlek minskas. Så får ni frågor av ett försäkringsbolag, till exempel om man ska teckna en livförsäkring, ja då vill försäkringsbolaget ha information om ens hälsostatus. Skulle man då veta att man är sjuk, har en sjukdom som i allra högsta grad om det är en sjukdom som kan påverka, alltså som är dödlig, ja då, om man inte uppger detta, ja då kan det vara så att man står utan ersättning, eller förmånstagarna till livförsäkringen i det fallet, de som får pengarna, blir utan ersättning. Och det här gäller för alla möjliga försäkringar, när ni tecknar en hemförsäkring också. Svara sanningsenligt, annars så riskerar man att bli utan ersättning eller att ersättningsnivån minskar. Sen har vi 4-5. Försäkringstagaren får inte ersättning för försäkringsfall. Ja, falla. Som uppsåtligen framkallats av försäkringstagaren. Det här står i första stycket 4-5. Det betyder helt enkelt att om man själv orsakar eller liksom ser till så att skada uppstår, till exempel, ja då får man ingen ersättning. Det är huvudregeln. Det här gäller framförallt om man uppsåtligen orsakar eller framkallar ett så kallat försäkringsfall. Till exempel, för att få ut pengar på min hemförsäkring så tänder jag eld på mitt hus medvetet. Det är att framkalla ett försäkringsfall och då blir jag utan ersättning. Man kan också bli utan ersättning, eller ersättningens storlek kan minska. Man säger att man jämkar ersättningens storlek om det är så att man är grovt vårdslös. Alltså att man handskas till exempel med eld inomhus på ett sätt som är grovt vårdslöst. Ja, då har man inte varit uppsåtlig när man har tänt på, men ens agerande har varit grovt vårdslös, och då kan man också antingen förlora eller minska ersättningen. 4-7, också viktigt att tänka på om man har en räddningsplikt. Det betyder att om det är så, vi kan ta till exemplet igen med branden. Man kommer hem och man ser att det brinner. Ja, då har man ett ansvar att medverka till att minska skadan. Så ser man en pågående skada till exempel, ja, då ska man göra det man kan för att minska skadan. Därmed inte sagt att man till exempel ska springa in i ett övertänt hus och försöka släcka elden. Men kommer man hem och det har ramlat ner ett ljus på mattan och det ligger och pyr lite grann, ja, då ska man ju släcka det. Inte gå därifrån och ringa brandkåren och vänta på att huset är övertänt. Utan inom de gränser där man är helt säker på att man inte kommer skada sig själv, ja, då ska man försöka minimera skadan. Jätteviktigt att tänka på såklart att man sätter sin säkerhet i första hand. Man går inte in i ett brinnande hus, som sagt var, om man inte känner att man har full koll på läget. Vi fortsätter. Premien finns i 5:e kapitlet. Och premie är alltså hur mycket man betalar för sin försäkring. Man får ju betala till försäkringsbolagen för att vara försäkrad. Skadereglering har vi i 6:e kapitlet, den är också väldigt central. Försäkringsersättning skulle vi kunna kalla. Alltså när det blir ett försäkringsfall och man ska få ut pengar, då har vi den regleringen i 6:e kapitlet. Då har vi 6:e kapitlet 1-2 paragraferna. Superviktig sak att göra med någonting som inte finns liksom definierat. Begreppet finns inte definierat i lagtexten, nämligen överförsäkrad. Alltså det finns inget begrepp i lagtexten som heter att man är överförsäkrad. Men innebörden av begreppet överförsäkrad finns i 6:e kapitlet 1-2 paragraferna. Och det är helt enkelt att man ska inte, alltså försäkringsersättningens storlek ska motsvara vad som har avtalats. Och vid sakskada så ska maximalt sakens återskattningsvärde med eventuellt avdrag för ålder och bruk betalas ut. Så det betyder att om man har försäkrat sin egendom till ett högre värde än dess faktiska värde, ja då får man skylla sig själv för att man betalar en högre premie, men man kommer inte få mer pengar för att enligt 6:1-2 då, 6:e kapitlet 1-2 paragraferna,
så är huvudregeln att man till exempel vid en sakskada, alltså när det är en sak som har skadats, får ersättning för återskaffningsvärdet och inte mer. Så om jag har hemförsäkring såklart och jag någonstans uppskattar att värdet på mitt hem och all egendom i den är 2 miljoner kronor, säg, och jag försäkrar det till 4 miljoner, då får jag inte 4 miljoner om allt brinner ner. Där får fortfarande bara återskattningsvärdet, kanske då 2 miljoner i så fall. Men jag har behövt betala en högre premie, så det är lite klantigt av mig. Samma sak gäller egentligen vid dubbelförsäkring. Det betyder att man har försäkring i två bolag. Man kan fortfarande inte få mer ersättning än det faktiska återskattningsvärdet vid en sakskada. Och har man då två bolag, då delar man ju på ersättningen på något sätt däremellan. Men jag kan alltså inte försäkra mitt hem, eller jag kan, men det är klantigt för jag betalar för mycket premie i så fall. 2 miljoner kronor på två bolag om dess faktiska återskattningsvärde är 2 miljoner, för att jag kommer bara få 2 miljoner i alla fall. Så att i 6.1 till 2, där har vi det som vi kallar över, alltså ja, skydd mot, eller det som omöjliggör att man får mer ersättning vid en överförsäkran. Och i 6.4 har vi dubbelförsäkring. Och sen har vi det begreppet som heter underförsäkring. Det borde jag kanske ha markerat lite här. Innebär att man har avtalat, eller att man har uppgivit ett lägre värde på det man har försäkrat. Till exempel en sakskada. Om jag har uppgivit att värdet på mitt hem är 1 miljon, men dess faktiska värde är 2 miljoner, och jag får en skada. Och om allt brinner ner, ja då får jag ju bara 1 miljon, för det är det jag har försäkrat det till. Enligt den här prorata-regeln, som det står här så fint. Jag är lite osäker på om det uttalas så, men vi låtsas att det uttalas så i alla fall. Så sätter man ner även, tänk så här att jag har försäkrat mitt hem på 1 miljon, och fast det faktiska värdet 2 miljoner. Och sen så har jag en dyr TV till exempel. En TV som kostar 100 000, som är värd 100 000 i mitt hem. Och den förstörs av någon anledning. Då får jag inte heller 100 000, utan om jag har försäkrat mitt totala värde till 1 miljon, när dess faktiska värde är 2 miljoner, då kommer jag, det är ju 50% då, då kommer alla ersättningsanspråk jag har att sättas ner med 50%. Så TVn, ja, istället för 100 000 så får jag 50 000. Säg att jag har försäkrat det till 1,5 miljoner, dess faktiska värde 2 miljoner. Det är 75%, och då skulle jag alltså få 75% utav 100 000 om min TV förstördes på något sätt. Det vill säga då 75 000 istället. Det här är viktiga saker att tänka på, att man är noga när man värderar sin egendom, när man ska göra en sakförsäkring och så. Och att ni tänker på de här bitarna som jag har lyft upp här nu med att vara sanningsenlig när man ingår ett avtal med ett försäkringsbolag. Det finns ingen som vinner på att man luras. Jag lovar att försäkringsbolagen kommer bråka med er när ni kräver ersättning om de misstänker att ni har ljugit om någonting när ni ingick avtalet. Lite praktiska saker är det här kring det här med försäkringsrätt. Ja, där kom ju den som jag pratade om alldeles nyss. Hoppas att det här är ett svar på de mest grundläggande frågorna gällande försäkringsavtalet. Och sen så, som sagt var, så finns det då i försäkringsavtalen, det är där man liksom detaljreglerar själva försäkringsförhållandet mellan försäkringsbolag och försäkringstagare. Tack!